39. 39. 39. Kvar na auto. Motorstopp. Motorstopp. Gdje je sljedeća benzinska postaja? Var är närmaste bensinstation? Var är närmaste bensinstation? Probušena mi je guma. Jag har fått punktering. Jag har fått punktering. Možete li promijeniti kotač? Kan ni byta däck? Kan ni byta däck? Trebam par litara diesela. Jag behöver ett par liter diesel. Jag behöver ett par liter diesel. Nemam više benzina. Jag har slut på bensin. Jag har slut på bensin. Imate li rezervni kanister? Har ni en reservdunk? Har ni en reservdunk? Gdje mogu telefonirati? Var kan jag ringa? Var kan jag ringa? Trebam vučnu službu. Jag behöver en bärgningsbil. Jag behöver en bärgningsbil. Tražim radionicu. Jag letar efter en verkstad. Jag letar efter en verkstad. Dogodila se nezgoda. Det har hänt en olycka. Det har hänt en olycka. Gdje je najbliži telefon? Var är närmaste telefon? Var är närmaste telefon? Imate li mobitel sa sobom? Har ni en mobil på er? Har ni en mobil på er? Trebamo pomoć. Vi behöver hjälp. Vi behöver hjälp. Pozovite liječnika. Ring efter en läkare. Ring efter en läkare. Pozovite policiju. Ring på polisen. Ring på polisen. Vaše dokumente, molim. Era papper, tack. Era papper, tack. Vašu vozačku dozvolu, molim. Ert körkort, tack. Ert körkort, tack. Vašu prometnu dozvolu, molim. Kan jag få ert registreringsbevis, tack? Kan jag få se ert registreringsbevis, tack?